Typ rampen. Ja. Okej, vänta, Melvin, du kan stå där borta vid den blå grejen. Ja, jag ska bara. Nu ska Melvin köra. Kom igen, Melvin. Nice. Och sen så om jag kan så kanske jag kan springa upp med telefonen och visa vad det finns där bakom. Ja, nej. Jo. Nej, men jag vet, alltså, jag vet inte vad jag gör. Okej. Okay. Du måste ta din starka hand. Och det är den här. Och där i så är det foampinten. Alltså det är foampint. Ja, det är asungt. Men jag bryr mig. Och som jag säger, då kommer jag alltid in. Vi kör. Ska bara snarare fram och två. Det kanske inte kommer se så bra ut. Framåt hållt. Kan du hålla? Kan du hålla? Håll, håll. Okej. Vad säger man? Vänta, jag ska se. Ja, bra. Melvin, dags för framåt hållt. Du har inte riktigt ställt den, men nu kör vi. Okej, filma när jag kör. Okej, nu springer vi. Springer efter Melvin. Ska vi se om vi kommer upp också? Så. Okej, let's go. Det är nice. Kom. Vi kör en liten rundring. Vad som finns här. Här finns det lite studsmattor. Egentligen här så man ska typ göra så här. Så här, kolla. Hoppa mot ryggen. Och sen, där är Melvin. Kolla det här. Faila miljon. Kolla, filma nu.
Ja. Och sen, ja, lite studsmattor och hit och dit. Sen, om vi går hit, ni kanske såg det innan, men här är lite såna böjda. Måste försöka bara spela lite boll, lite bollar där. Och sen lite mer böjda studsmattor. Helt enkelt. Och sen så när man går ner här. Nu så kan vi inte gå dit för en människa där de kanske inte får vara med på Youtube. Men jag finns med. Så vi går vidare. Jag glömde att visa en sak. Är det stödsmattor? Sen är det sån här lite stödsmattor. Två stödsmattor. Och sen så har vi så här. Ni kanske har sett dem innan och ni har varit 360. Ja, ska jag... Ni kanske... Kolla nu. Jag hoppar på rygg där. Hej, hej! Vad gör du? Hallå där! Melvin kan. Vad är det? Okej, nu är det så mycket folk så vi kanske inte får filma, men vi gör det tills de säger åt oss. Nu ska vi åka härifrån. Så vi kör Melvin. Nu ska vi gå till Melvin här. Jag kanske inte kommer göra den där. Nu ska Melvin köra hela vägen. Jag tror inte att jag klarar mig. Det ska. Är det för riktigt på Youtube? Ja. Kom nu, kom. Nu ska jag gå. Inget bra studs. Okej, så vi ses när vi... Melvin! Vi ses när vi är... Okej, inte ändå. Akta. Men kör nu Melvin, kom. Vi ses när vi är hemma. Ja, det var allt för den här videon. Vi syns kanske. Här är lite vloggar hemma hos Mia, okej?